Så guys, nu ska det bli en nattvlogg från lägenheten. Det var väldigt länge sedan jag gjorde alltså. Och nu ska jag slänga här i där jag slänger skräp på det. Mm. Och så här ser det ut med spegel och det är otroligt. Ja, det var länge sedan jag nattvloggade från lägenheten. Ja, här ska jag slänga mjölförpackningen. Vi öppnar här då. Så att, ja. Oj. Ibland blir min röst lite så, men det är ingen fara. Nej. Ja. För det var någon som tyckte jag skulle kolla upp det med att min röst är lite låg. Men det är ju bara stress. För att jag har gått igenom jättemycket jobbigheter förra natten. Var jag utbränd förra natten. På grund av att jag stressat för mycket. Och sen har det varit mycket att jag gick på nu har jag börjat gå mycket på toa. Men nu har när det går några timmar när jag har varit vaken längre. Så kan jag hålla mig i alla fall. Jag har liksom fått det. Ett besvär jag hade för ett tag sedan har liksom kommit tillbaka. Och jag känner mig väldigt orolig. För jag är livrädd, guys. Alltså, för att dö överlag. Jag är livrädd för det. Jag är livrädd för döden. Det är därför jag har sån hälsoångest. För att jag ska dö och sådana grejer. Det är det. Det känns som att det var gammeldags i och tillbaka. Det känns som att det är tillbaks. Jag har saknat att göra de här gamla videorna jättemycket. Men mycket med hälsan har det varit nu sista tiden. Inte kul, guys. Nej. Ja, men vi får hoppas den här hälsogen jag har går över. Folk, det är vissa som säger att det finns någon som har det värre än vad jag har. Men jag lider av stor hälsoångest. Som styr min vardag jättemycket, guys. Räknar man bort den här hälsogen jag har haft så är livet bra faktiskt. Så att, ja. Men så här mycket klockan nu mitt i natten. Den är 2:30. Otroligt, och jag ska gå och lägga mig om en stund, men jag ska bara fixa bilden till denna videon. Sen som det var länge sedan jag gjorde en så här vlogg nu. Jag vloggar inte så ofta, och ni kanske undrar varför kommer inte Evidral? Jo, det kommer att komma, men det tar lite tid. Så att ja, då tackar jag för den här vloggen, så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan, det gäller som i sin allas video. Tack för den här vloggen, så ses vi. Hejdå!